Voy a estar lavando. Yo sé que no necesito sudar, pero no es papusa. ¿Tú sabes, mamá? Sorry. ¿Y yo qué cosa? Stella. Stella, mamá vet vad du gjorde. Det är fantastiskt. Stella, du är väldigt cool. Hej då. Du är väldigt cool. Man hör det. Men det är inte... Jag vill hem. Jag vill inte hem. Okej. Lycka till, Stella. Yes! Kan du köpa? Vänta, är du i fältan? Fan. Fuck, jag klarar... Är du nära fältan? Det är sagt. Jag klarar 53 till 100. Du har chicken nuggets. Är du? 52 till 100, 51 till 100 var det. Hej då. Oh my god, vilken... 51 till 100. Ja, 51 till 100 var det. Det är jättebra. Fast det var sekunden innan du blev 52, men ändå.